Det har varit ett rån på en annan båt här nästgårds med 7-8 beväpnade män, och vi befinner oss nu i Colón i Shelter Bay och har spenderat en vecka här som har varit ganska intensiv. Och het, fruktansvärt varm och kvalmig. Och det är ju en dålig kombination med tanke på att det finns krokodiler här runt omkring, så man är ju lite försiktig med att bada. Så att det har hänt mycket i den här veckan med krokodiler, apor, rån och vi har hunnit med handling och lite roliga saker också. Men vi kommer gå igenom allt i det här avsnittet, så häng med så berättar vi mer. Nu kör vi! Ja, för en vecka sedan så kom vi hit till Panama. Vi hade haft en tuff överfart och hade ju kört sönder både autopiloten och roderinfästningen. Så vi hade ju lite grejer vi behövde titta på när vi kom hit. Och ja, det var ju sjukt varmt. Jag kröp ner i akterutrymmet här. Vi hjälptes åt och städade så gick det så gott det gick. För alltså, man blir svettig bara av att gå ner där, kan man säga. Så rinner svetten. Och efter en hel arbetsdag där nere med alltså att få bort alla grejerna och skära ur den gamla liksom massan, Sikaflex-massan, och ja, installera den nya förstärkningen, så är man ganska nära gränsen för vad man klarar av. Ja, det var tufft, men vi lyckades. Hej från akterutrymmet. Här håller jag på och städar. Här har vi ju autopiloten och det som var lite problematiskt när vi tog oss hit över Karibiska havet. Så jag håller på och städar lite här för Niklas och jag ska försöka laga det här igen då. Niklas är inne i marinan nu och försöker köpa skruvar. För längst bak här så har det lossnat. Så vi ska skruva fast den här igen mot akterskottet som är det här. Så att just nu så kan ju det här röra sig lite för mycket fritt. Så vi ska försöka både sikaflexa och skruva fast det. Så skönt att komma upp här, det reflektar lite, det är rätt varmt där nere och man blir också ganska skitig. Så jag får väl ta mig ett dopp här sen om jag vågar. För precis här inne i marinan så såg vi krokodiler igår. Eller fick i alla fall reda på att det fanns krokodiler och en annan båt hade tagit kort på krokodiler åt oss. Sen ska jag också ställa mig och laga mat. För på torsdag är det dags för kanalen och då har vi 3 line handlers och en advisor som kommer ombord och de är hungriga. Så att det blir lite mat för oss och för dem för den här kanalgenomfarten, och imorgon onsdag så får vi reda på om vi ska gå igenom kanalen klockan 4 på morgonen eller klockan 4 på eftermiddagen. Och det handlar alltså om man tar kanalen en hel dag eller delar upp den i 2 dagar, så att man tar första delen den ena dagen och sen sover man en natt i sjön. Och sen så går man andra delen dagen efter. Så det får vi reda på imorgon. Så idag är det fullt av förberedelser för att göra oss redo för det här. Nu har jag kämpat klart där nere och kommer upp och då har Nils 1000 frågor till mig. Vad är det? Har du tillstånd att babbla? Ja, jag tror att jag har tillstånd. De leker Har du med... tillstånd att prata? Ja, jag har tillstånd att prata. Har du tillstånd att prata till telefon? Ja. De leker en Animox-lek där nere och man behöver tydligen en inplastad lapp. Ja, här är papper med fett. Överblivet fett som var smörjt bort. Har du tillstånd att ha ett papper med fett? Ja, jag har tillstånd för det. Kan du ge mig sånt här Animox-tillstånd så jag har tillstånd för allt, Nils? Får se, kan du visa tillståndet? Man har inte tillstånd till Vänta. allt. Vänta. Det är ett X på sin som man har tillstånd till allt. Har man ett X på? Vad kostar ett sånt då? Ja, om man har skrivit ner Animox i rutt och så ett rutt X så har man tillstånd till allt. Kan jag få en sån då? Om man har skrivit ner Animox, bara Animox i svart, då har man tillstånd till ingenting. Och om man har
skrivit ner Animox i rutt har man tillstånd att skriva ner Animox i rutt med ett X på. Tack, då tar jag den. Nej, Kostar det en svettig kram? nej, Du kan få en jättesvettig kram. nej. Nej, okej. Jag får fortsätta kämpa här. Här är alla prylar som har åkt upp. Som vi har haft förvarade här nere. Än så länge har inte Niklas kommit tillbaka, så jag fortsätter väl att tvätta här. Men snart kommer han, så får jag visa honom mina fynd också. Det är alltid spännande när man tvättar och gör rent, så hittar man saker som har lossnat någonstans. Så får vi se om vi kan klura ut tillsammans vad det är för någonting. Jag har hittat den här saxsprinten eller vad det heter i alla fall. Har du installerat en bastu på båten? Ja, och jag försöker de här nya 6 timmars passen i bastun som alla pratar så gott om. Jag vet inte om jag känner att jag behöver det här när det är 35 grader varmt ute. Hur går det då? Det är skittungt. Det är inte silikon som har suttit där, utan det är någon form av plastmassa. Om det kanske är akryl, jag vet inte, men det är ju sjukt mycket hårdare än silikon, eller alltså en Sikaflex då. Så, och kanske starkare med, men då problemet är ju då att det spricker kanske också då på det här sättet som kanske Sikaflex inte hade gjort. Det blir liksom en spricka som växer till sig. Så det är jättesvårt att få bort. Jag har väl lite smått tidspress eftersom att solen, det är väl kväll snart, så att vi kör på. Jag ska få in vi har bantat ambitionerna lite grann, men 2 såna här ekbitar med ganska grova skruvar ska vi skruva in då, gänga in i den här skivan och skottet då. Så att de skickar in, kommer liksom ömsom i skottet och ömsom i skivan då, är tanken. Och så ska vi borra in den och fästa med Sikaflex, och så blir det förmodligen starkt ändå då. Om man både kombinerar med att limma och skruva. Det låter som vi har en plan i alla fall. Ja, jo. Planerna brukar ju ha en tendens att inte överleva första kontakt med fienden, så hej så länge. Och här är slutresultatet på ena sidan av kvadranten. Och så går vi runt här. Så ser det likadant ut där. Hur känns det? Det var tufft. Ja, jag förstår det. Men bra jobbat. Det var en i daginsats. Ja, jo, jag har väl hjälpt till med det jag kan så mycket som går och servat. Man har här ett tecken på vad som har krävts idag. Men nu är vi klara med det och ska ta en lugn kväll. Så syns vi. Ja, det var tufft, men vi lyckades. Och vi har också försökt att varva tunga dagar med lite roliga dagar. Så att vi tog taxi in till Colón. Och vi har ju pratat med lokalbefolkningen som flera ger indikationer på att det är ganska tufft här i området. Ganska osäkert. Man ska inte åka vart som helst in i Colón, och man ska inte åka med vem som helst heller, sägs det. Nej, så vi fick det specifika taxinummer som vi kunde ringa som har kört oss in till ett shoppingcenter kan man säga. Cuatro Altos. Ja, och där har vi handlat, fyllt på förråden, för efter 11 dygn till havs så tar ju färskvarorna slut. Och när vi kommer till ett nytt land så här så är det ju nytt att lära sig i supermercadon. Vi har ingen aning om vad som finns och hur det smakar och så. Så vi börjar med ett rekpass där före lunch och tittar till yoghurt och mjölk och alla sådana måste ha-varor som vi behöver ha. Kikar vi på och läser och jämför och sådär. Och det vart väl tummen upp kan man väl säga på det mesta. Man vet ju aldrig vad som finns. Men yoghurt fanns och vi köpte med oss 4-5 olika sorter som vi har provsmakat. Och sen i nästa tur så köper vi då mer i planen. Och färskmjölk, det har vi inte varit bortskämda med heller. Vi har gått på UHT-mjölk. Och färskött, nötkött. Och inte liksom allt för dyra priser heller, utan väldigt humant om man jämför med Karibien. Ja men absolut. Vi fyllde väl en kundvagn ordentligt. Nej, 2 kundvagnar till och med. Och betalade $250. Dessutom är ju dollarkursen ganska i vår favör just nu kan vi säga.
Tack Donald Trump. Vi har åkt taxi från marinan och nu efter att vi ätit mat här på sushi-restaurangen så ska vi handla på en affär som ligger bara på andra sidan vägen. Och innan vi kom hit till restaurangen då handlade vi också lite. Och vi köpte nya skor till Oskar. Ja. Och så gick vi ett varv i butiken så vi vet vad vi ska handla. Så nu är det att fylla upp båten med mat. Vi har ju linehandel som ska med oss i kanalöverfarten så att vi behöver ha 4 magar till som vi ska mätta. Så nu är det mycket mat som ska handlas och så passar vi på att prova lite olika saker så vi ser om det smakar gott och vad vi ska köpa på oss extra mycket av. Hur smakade det här Nils? Bra. Och åt det ingefära? Var den stark? Ganska stark. Ja. Är det klassisk panamaniansk mat det här eller? Nej, egentligen inte. Nej. Vi låtsas att vi inte är i Panama. Ja, just det. Vi låtsas att vi är i Japan. Vi är på väg till Japan, eller? På väg till Asien. Närmare upp. Vi gör som turisterna fast tvärtom. Är det någon som är lite otålig och hungrig? Ja. Klockan är snart 1:30 så. Vad gott? Vi har haft en karibisk boombox-maskin som står och går hela tiden. Ja. Saknar du Karibien? Ja, jag saknar Karibien. Vamos, ahora. Hörlurar Niklas, finns det här inne? Ska vi kolla? Så det är lite check på att vi har kollat priser och smakat vad vi tycker om. Och vi har förbunkrat kan man väl säga, men vi ska ju ta oss igenom kanalen här snart och det finns samma supermarkets på andra sidan som förhoppningsvis har samma utbud, att vi känner igen märken då så kan vi köpa på oss mer. Det var i alla fall våran plan. Det är en kedja alltså, Ray var vi på och sen får vi väl se om det finns andra. Utbudet är säkert större i Panama City, men det var ju ändå tillräckligt bra här så att det var skönt att veta. Man är alltid lite orolig när man kommer till ett nytt land med ett nytt produktutbud. Men sen lovade vi också barnen att vi skulle ut i skogen och kolla på djur. Så vi har dels varit inne i marinan och kollat efter krokodiler. Såg inga tyvärr. Nej. Men strax efter att vi var på krokodiljakt så fick vi i en chattgrupp som finns här i marinan en bild på krokodil. Så att de finns här och då blev vi också lite nojiga att ska vi bada, ska vi inte bada här ute. Så efter det har vi varit lite försiktiga. Ja. Sen fortsatte vi vår strapats och sprang på en lokal fruktmarknad kan man väl säga. En tjej som kommer ut 3 gånger i veckan hit till marinan med lokala frukt och grönt, så vi köpte på oss lite och för $10 så fick vi väl 2 squash och 4 tomater och 3 lime och lite ingefära och alltså ganska mycket för en 100. Och kul att kunna stötta lokalbefolkningen också. Vart är vi på väg Nils? Till Junnen. Ja, Till Junnen. Det är varmt, ja, men vi kommer in i skuggan snart. Och här tror jag det finns lite lokal frukt om man vill köpa något. Ja, hon ska fånga krabbor eller? Hon sprang som en galning för hon såg såna här blåa krabbor längs med vägen och det har vi förstått att lokalbefolkningen fångar och äter. Ska vi se om vi hittar någon fin frukt här då. Är du sugen på någon speciell frukt? Bara bananer. Bara bananer? Som inte är dansa för riktiga. Nej, får se. Ja, nu har vi fått tips av lokalbefolkningen, en Carlos som har tipsat oss om en liten runda här inne i regnskogen som vi ska gå och utforska. Vi har med oss mycket vatten och långbyxor och gympaskor. Det är varmt att gå i det, men det skyddar ju också mot mygg och annat. Så att vi får se vad vi ser för djur.
Det ska bli spännande. Hör djur gör jag. Öppna öronen nu. Ser några apor där framme? En apa i vitt och en apa i rött. En krabba, en där liten blå krabba igen som Ja, de just det. äter. De där krabborna de fångar på vägen och äter, de blåa krabborna. Ser du mig där? Ser ni? Kom fram här. Ja, ja. Ja. Ser du blåa krabbor där inne? De går. Stora blåa krabbor. Sådana de... Jo, de är blåa uppe till. De är blå. När de är vuxna va? Ja. När de är vuxna är de blå. Och han går här och kollar, kan du titta, om vi går försiktigt så vi inte skrämmer dem. Kan ni titta in nästa lucka? Så ser vi. Du ser sådana blåa krabbor där. Kommer nästa. Det är något som är kul. Det här är ju här. Du kollar. Men här kan ni titta på den i varje fall. Oj. Inte lätt. Ta den stora flygen. Hon ställde sig på dem. Vi kollar på den. Du tittar Erik. Hon har hållit i den, hon vet hur man gör. More big here. Kolla, större här. En som är ännu större har hon fångat här. Vem var bäst, tjejen eller du? Ja, lokalbefolkningen har klart övertag när det kommer till fånga krabbor. Jag höll bara mest på att bli lunch till krabban. För den fick tag på mitt långfinger och nöp till ordentligt. Och det gjorde ont och nu blöder det. Så att, ja, det är synd om mig. Ska vi gå hem nu? Ja, kanske behöver en Gå hem själv. ett glas bubbel eller någonting. Vi stannar. Ja, Plåster. show must go on. Nu utforskar vi vidare. Men det var en upplevelse. Lite adrenalin. Ja. Krabba. Eller Vad är det, krabba? fjäril. En blå fjäril, ja nästan samma sak. Man kan gå in och titta. Okej, de kan klättra. Nu vet vi det. Så försöker vi... Ja, nu är vi inte ensamma längre, nu kommer det fullt med militärer ut från skogen här. Det är militärövning och sen är det också inspelning av filmen Survivor. Så det är lite svårt att vara här, har vi hört. Och det är svårt att hitta djur också då när det är så mycket folk som går omkring. Oj, de var jättemånga, det bara väller ut från skogen. Vi kanske kan prova den stigen. Ja, får höra om de har sett några apor. Man kan ge oss vägledning. Det var gevär. Ja. Ja, fortsättning följer. Elaka sidan. Jag skulle tro att det är bladetamyror. De plockar blad. Vid första anblicken kan man tro att de äter bladen, men de odlar faktiskt svamp på bladen. Och det är svampen de äter det. Då får vi gå av vägen här. Ska de tillbaka med bladen till sitt bord? Ja. Nu är vi här i riksdagen. Ja. Jag såg att det rörde sig. Nils, lyssna. Ser du apan? Ja, jag ser den. Det är ingen rålopp, den har tänkt. Ja, den har rålopp. Jag såg att det rörde sig i grenar. Och det spricker en där. Nej, bara. Jag vet. Måste du den, pappa? Svarta apan. Här är vi liksom riktiga apor som här stod i... Ja, men det här är inte alls som mycket bra. Det här är mycket mycket. Det är bra apor. Ja. Ja.
Den är stor men... Men det är, jag kan kolla upp sen för det var några som skrev till mig vad de såg för typ av djur. Och grejen är att på väg i taxin ut till köpcentrumet så fick vi köra slalom alltså mellan taxibilar och andra från lokalbefolkningen som stod på vägen och plockade alltså då just krabbor och för att äta. Alltså, så det verkar vara en lokal specialitet här. Och vi såg ju också när det här In Action fick vara med lokalbefolkningen när de fångade krabba när vi var på våran lilla tur i skogen här. Så det var kul att se. Hon hade lite annan teknik än vad jag hade så det gick bättre. Man får se och lära. Ja, så är det. I marinan här så har vi hittat några andra barnbåtar. Så att några kvällar i rad här så har vi tagit jollen in och käkat lite mat och barnen har lekt och vi har socialiserat så det har varit trevligt. Och någonstans är det väl så när man kommer hit så de flesta är ju på väg kanske över genom kanalen och över till Stilla havet. Så att, vi får väl se, förr eller senare möts vi kanske igen. Ja, i någon form. Ja, även fast man har lite olika planer just nu så har det varit trevligt. Ja men verkligen, det var länge sedan vi socialiserade så här mycket. Ja. Och då har vi ändå inte legat inne i marinan. För inne i marinan så är det ett par 3 grader varmare ändå än det här ute. Och man får ju oftast inte in luften i båten som man ska. Så att så det är en skräckupplevelse med marinor i den här delen av världen. Ja, nu har vi parkerat jollen här. Och Niklas ska fylla på lite bensin. Vi är i marinan. Barnen är redan här på väg. Erik på sparkcykel. Och Nils där framme. Vi ska möta upp några vänner som vi träffade igår kväll också här i marinan. 2 andra barnfamiljer. Så att det blir trevligt med lite umgänge. Så att det är en hel del båtar här i marinan ändå, även fast det är lågsäsong nu i maj. Men vi har hittat lite barn så det är trevligt. Och de skulle ta med sina sparkcyklar idag också, och en fotboll, så kan vi säkert underhålla oss lite. Det finns ju en anledning att vi sitter här på fördäck där det fläktar lite. Och även om det fläktar nu så är det fortfarande, jag svettas liksom om benen, det är fortfarande varmt. Och det är väl, vad ska jag säga, 3 grader kanske varmare än vad vi hade haft i Karibien. Så att det är liksom, de där 3 graderna gör ganska mycket. Erik har fått värmeutslag på kroppen. Så att ja, vi kämpar med värmen. Och jag tror tyvärr inte att det blir bättre på andra sidan kanalen heller. Där det är storstad och kanske ännu mer varmt och kvalmigt så. Ja, vi får ju underrättelser om att det är ännu värre där i alla fall. Så att, vi får väl lita på det vi hör. Det blåser ju mer här. Här kommer vinden direkt från havet och rakt in på oss. Och i Panama City så har ju luften då gått över 10 mil med land. Så den värms ju upp då ännu mer. Så vi hoppas väl kunna bara landa där, fylla upp matvarorna och skaffa lite drivmedel och sen bara sticka. Så fort som tillfälle ges. Men det är tyvärr inte så ofta som det blåser rätt för att lämna. Ja, så när vi kom hit som sagt så hade vi ju då, fick vi precis höra att en båt bara i grannbyn här hade blivit rånad. Alltså bordad av 7-8 beväpnade män som hade gjort någon slags nästan taktisk inbrytning genom typ alla luckor samtidigt. Klockan 9-10 på kvällen va? Var det? Ja, och i ett område som man nog inte alls trodde om det. Så det var lite läskigt. Det hade vi inte räknat med riktigt. Kanske i Colombia men inte just här i Panama. Så när vi checkade in här så pratade vi med våran agent och frågade liksom, är det säkert här? Och precis här så är det ett stort militärområde. Så att militären är ju här dagligen hela tiden. Så att här har det aldrig skett någonting och här menade de på att det var säkert. Här kunde vi känna oss trygga. Och det har gått bra. Ja, men man blir ju alltid så här lite när man får höra sådana historier om andra seglare som råkar ut för saker i närheten. Ja.
det är ju en risk som finns och vi är ju medvetna om den risken hela tiden, men ja, att den var så nära, det trodde jag inte. Nej. Och det verkade kanske eventuellt som att den båten kom in till Panama från Colombia och de hade frågat om vad kokain, så att vi vet inte riktigt. Men det kan ju vara så att det är en del kurirer som går här fram och tillbaks. Så våran agent varnade också för att det görs mycket försök då att flytta på droger helt enkelt. Ja, och han varnade ju i stort sett för line handlers då, och att det finns ju folk som kan ta med saker ombord på båten då, så att vi har ju varit lite försiktiga här och strategiska i vårt val av line handlers, som vi kommer berätta mer om i nästa avsnitt när vi pratar om kanalen. Men allt det här spelar ju roll i vilka beslut vi fattar och hur vi väljer att hantera en sån här situation. Ja, när vi kommer fram till Panama City så har vi tänkt att bunkra upp det sista, alltså proviantera. Vi ska handla mat, lite utrustning och även meddunkar med diesel då, fylla upp så vi har ordentligt med drivmedel. Det är ett El Niño-år, så att risken är att ITCZ, alltså doldrummen, aldrig kommer längre norrut än till Panama. Och doldrummen är som ett stiltjebälte som lägger sig över Stilla havet då. Och då finns det stor risk att man får gå en hel del för motor, åtminstone halvvägs ut till Galapagosöarna då. Så när vi kommer fram till Panama City och vi har gjort en liten reaktur där, så ska vi försöka ta in på en marina. Och då ska vi också laga mat då, ställa oss och börja steka kyckling och kött och sånt igen. Och då vill vi gärna vara inkopplade på landströmmen. Men i det här landet så har de ju 110 eller 120 volts växelström då med 60 hertz frekvens. Så att vårat elsystem passar ju inte riktigt då, utan vi kommer ju från 230 volt. Och då har vi beslutat oss för att försöka lösa det här genom att köpa en hyfsat stor batteriladdare då, så att vi kan koppla in den och ladda våra batterier och sen använda elen från invertern då. Gjort av med mer pengar helt enkelt. Ja. Men i sammanhanget är det ändå inte så dyrt. Jag tror den kostade $270 eller någonting, och ett nytt elsystem, så här inverter, multikombi, laddar historia, är väl snarare $2000 eller mer. Så vi ska prova det här uppställningen när vi kommer fram, men på något sätt så lär man lösa det så man kan få in ström även i den här delen av världen där de har 110 volt. Nu är det snart dags för oss att laga lite middag här. Det blir hamburgare, va? Barnens favorit. Och sen ska vi gå och sova, och imorgon så är den stora dagen för oss då vi ska ta oss igenom Panamakanalen. Ja, då ska vi åka in och hämta de här så kallade line handlersarna, lean-hanterarna. Där vi har valt att köra med professionella, alla tre då. Det krävs ju 4 stycken för att göra kanalöverfarten, men Malin blir en av dem. Så vi behöver ha 3 stycken extra, och de köper vi in nu då, också på inrådan av våran agent då. Och sen 4:00 på eftermiddagen så har vi fått tid genom kanalen, och då kommer det också en lots ombord. Så att vi ska förbereda oss helt enkelt. Och sen så filmar vi allt från och med imorgon och delar hela kanalfärden med er så mycket vi hinner med, så mycket händer vi har fria. Men tack så här långt för att ni vill följa med oss på vårt äventyr. Vi uppskattar det jättemycket. Uppskattar ni att vi delar med oss på veckobasis, gör vi nu faktiskt, av vårt äventyr, så får ni hemskt gärna hjälpa oss att sprida den här videon. Och det gör ni 1 genom att prenumerera, 2 genom att gilla och 3 genom att kommentera. Så kommentera, gilla och prenumerera. Så är vi tacksamma. Så får ni ha det så bra så länge, så syns vi när vi går igenom Panamakanalen. Hej då!